Nästan alla prylar och maskiner idag styrs av datorer och alla datorer styrs av programmering. Du kliver in i ett hus och ska åka hiss till femte våningen. Du trycker på knappen, men vad händer sen? Hur lång tid tar innan hissen kommer? Hur länge är dörrarna öppna när hissen har kommit? Och vad händer om någon annan kliver in och vill åka hiss samtidigt som dig, men till en annan våning? Den som har programmerat hissen har fattat besluten som påverkar din hissresa. När du kommer hem vill du köpa en tröja på nätet. Du googlar på stickad röd tröja och ser att det första resultatet i söklistan är precis en sån tröja som du har tänkt dig. Men hur kunde Google veta att de skulle visa just den tröjan för just dig? Sökmotorer och webbplatser är förstås programmerade för att fungera på ett visst sätt. Programmerarna bestämmer vilka sajter som ska visas och i vilken ordning. Att förstå programmering är att förstå vårt digitala samhälle. Vem fattar besluten och varför? Och att lära sig själv att programmera är det bästa sättet att få en insikt i hur datorerna tänker. Den som lär sig att programmera lär sig också att ifrågasätta de beslut som datorerna fattar åt oss hela tiden, varje dag. Och det är en grundbult i att bli en kritiskt tänkande användare av digitala verktyg.